Och grejen är, när jag pratar med Martin Öberg då, som juristen är, så har inte han ens, han har inte tänkt en tanke, men när jag, vi pratar, alltså, han förstod inte den, är det så? Alltså, så uppfattar jag honom, va? Och när vi pratar om det så, ja, det ser jag, det är ju liksom inget konstigt, men det här är ju liksom en process som måste påbörjas för att hanteras och liksom alla steg i den. Och han var så förvånad över att Tor inte hade svarat. För i hans värld, när man skickar en stämning till en annan jurist, så svarar juristen att det här var en jävla skitstämning, den godkänner jag inte. Och då är spelet igång liksom. Men så reagerar ju inte en privatmänniska liksom och säger, vad är det här? Oh, nej. Och liksom, det är ju sådär. Så att, nu har jag sagt att nej, vi måste liksom se till att det här blir tydligt för Tor, att överklagandeprocessen och hela den delen, den måste få hanteras separat. Och om den leder till att de får nej, ja, men då är det ett läge där vi ska bara styra upp hyresrelationen till Tord med eller utan medhyresgäst. Det är en annan fråga. Ja, precis. Men om det blir ett ja, att de får bryta berg, då måste vi riva det här huset. Eller vi måste inte riva huset, men då måste vi tömma det. Och då kommer vi rimligen att riva det, för det står tomt där liksom i 30 år, verkar ganska dumt. Ja.